Vilka stenar ska jag börja med? Den frågan får jag superofta. Alltså från folk som precis har börjat samla på stenar eller som är helt nya inom kristallhealing och har fått sin första sten. Så det tänker jag ta upp här. Vilka stenar som jag tycker att du ska börja med. Ja, hej, Gitte Kristallakademin här. Jag får ofta frågan vilka stenar man ska välja som nybörjare och vilka som är mest lämpliga att börja med. Och egentligen så skulle jag vilja säga att börja med de stenar som du känner dig mest dragen till. För ofta är det de du behöver just nu och det är de du ska jobba med. Och jättemånga som följer mig, de skriver ofta till mig eller kommenterar i mina inlägg att åh hjälp, jag vill köpa allt det du lägger ut, jag vill ha allihopa. Och gör inte det, köp inte alla, börja inte med att köpa 20 stenar om du inte har några överhuvudtaget sen innan. Inte om du ska använda dem i alla fall. Utan börja då med ett fåtal, bara några stycken. Därför att, säg så här, köper du hem 20 stenar på en gång. Du har aldrig haft några stenar förut. Och så när alla de här jättefantastiska stenarna så kommer hem. Okej, jag skickar med namnlappar med alla stenarna. Och det gör ju förmodligen flera andra butiker också. Men ja, då har du namnet. Och sen då sitter du där med 20 stenar som du inte vet hur du ska använda. Du vet ingenting om dem. Och du sitter där. Och så kanske du råkar blanda ihop dem eller jag inte vet jag. Men köp då hellre hem några få i taget. Därför att när du får hem stenarna. Säg att du köpt 1, 2, 3 stycken. När du då får hem stenen. Du packar upp den. Du tittar på den. Bekantar dig med den. Lär känna dens energi, läs på om den så att du vet hur du ska använda den och gör det med de 2-3 stycken. Det är mer behändigt. Säg att du får hem 20 stycken på en gång. Vilken i hela friden ska du börja med? Du kommer att känna dig jättestressad. För att även om man säger ja men jag börjar med en i taget så kommer du inte att vilja göra det. För att du kommer liksom, vilken ska jag börja med? Ska jag börja med den eller den? Ja men jag vill ju börja med den. Ja, men och så börjar du läsa på lite här och lite där. Och till slut så sitter du där med alla 20 stenar och du kanske lär känna 2 stycken i alla fall. Och resten lägger du på någon hylla och i värsta fall så lägger du dem i en skål för du tror att du ska komma ihåg namnen. Vilket du inte kommer att göra. Inte ens jag gör det. Så nej, gör inte det. Köp hem några få i taget om du är en nybörjare. Om inte du ska ha dem till något alldeles speciellt såklart. När du då har fått hem din sten och känner att du vill börja bekanta dig med dem som jag säger. Då har jag har skrivit ett blogginlägg om hur jag gör när jag får hem nya stenar som jag vill jobba med. Det här gäller alltså stenar jag vill jobba med. Inte de stenar som jag har liggande framme till prydnad och som bara ska ligga för att skapa en skön vibration i hemmet eller för att jag bara vill ha dem för att de är vackra. Utan det här är stenar som jag vill jobba med och som jag vill använda i något syfte. Då sätter jag mig med dem och för en kristallbok faktiskt. Jag sätter mig med dem och känner in dem. Jag mediterar med dem en stund. Och så antecknar jag allting jag får in. Jag har skrivit ett blogginlägg om det och jag länkar till det under videon här. Jag tror jag har skrivit, jag har ju gjort en meditation också om hur du kan lära känna din kristall. Hur du går in i den och lär bekanta dig med. Och den meditationen kan du faktiskt använda när du skriver den här kristallboken. Men du hittar länk till det här under videon. Så det behöver jag inte ta upp mer om här. Men ja. Om jag nu då ändå ska rekommendera dig några kristaller att börja med. Då blir det i så fall klar kvarts. Det blir ametist. Det blir svart turmalin, grön aventurin och möjligtvis också citrin och rosenkvarts. Och vad ska vi säga om det?
Klar kvarts, om vi börjar med den. Klar kvarts, den är oerhört viktig eftersom den vibrerar på så ren frekvens och eftersom kroppens celler kommunicerar med den. Kroppens flytande silikakristaller kommunicerar med silikakristallerna i kvartsen. Det har gjorts forskning på det här som visar att celler kommunicerar genom en kvartsplattor. De kommunicerar inte genom andra material, men de kommunicerar med varandra om man skiljer dem åt genom en kvartsplatta. Kvarts används ju också jättemycket inom industrin till allt möjligt för att sända energi. Och det är ju just det vi använder denna till. Jag använder den till mest i alla fall, ska jag säga. Skaffar du en kvartskristall så välj gärna, du kan ju både använda trumlade men du kan också använda sådana som är enkelterminerade som denna. Alltså de har en spets i ena änden. De är väldigt användbara just därför att du kan använda dem på så många fler sätt. Du kan rikta energin, du kan peka energin, du kan dra energier, du kan överföra energier på ett annat sätt om du har en spets på kristallen än om du har en trumlad. Men trumlade funkar också jättebra, så känn inte att du måste skaffa en spets. De är ofta lite dyrare om de blir lite större, men det finns ju små spetsar också, jag har det i webbutiken. Nästa sten på listan det är en ametist. Här har du en trumlad ametist. Här har du en ametist, en spets kan man säga. Det finns också kluster. Detta är en bit av ett kluster med lite agat. Enklast är nog en trumlad ametist i början. Därför att den kan du använda i kristallelixir. Ametist hjälper vid sömnproblem. Du kan ha den när du mediterar. Och den lindrar beroenden av olika sorter. Alltså den helar hela auran. Den är väldigt allmänhelande. Jag brukar säga att är det en enda sten man behöver så är det en ametist. För den är så allmänt. Det är också en kvarts, om jag inte sa det innan. Och den har samma egenskaper som den klara kvartsen här då. Genom att den kommunicerar med kroppens celler. Den här gör det på ett bättre sätt eftersom denna innehåller föroreningar som ger färgen. Det gör inte denna. Sen har vi grön aventurin. Jag hittar inte min stora. Jag har nog använt den i något kristallnät. Men här har vi en liten rackare, det ser du nog. Det är också en kvarts faktiskt. Fast det är en grön sort som inte får några spetsar. Utan den hittar man oftast trumlad. Hittar du en spets, jag har också spetsar i shoppen men de är slipade då. Grön aventurin, den stärker vitaliteten och hela känslan av jag kan, alltså hoppet, tron. Det är en väldigt positiv sten som påverkar hjärtchakrat på ett väldigt bra sätt. Och det är också en sten som kan användas om man vill förbättra ekonomin och överhuvudtaget alltså välståndet ska man säga. Används ofta i kristallnät för pengar och för överflöd. Jag brukar rekommendera just grön aventurin till nyutexaminerade studenter eftersom det här är en sån här positiv sten som ger framtidshopp och tro på sig själv och ja, den är väldigt positiv på det sättet. Så det här är en jättebra sten, den är mycket användbar. Och den kan du också använda i kristallelixir utan att behöva vara rädd för att få några gifter i dig. Sen har du svart turmalin. Det här är en liten trumlad rackare. De ser ju ofta ut så här som en liten spets. Här har jag en stor sak. Svart turmalin är väldigt användbar för att den är jordande och den hindrar negativ energi från att nå dig.
Och den hindrar också elektromagnetisk strålning. Så den är vansinnigt användbar just för detta. Den skyddar också om du vill skydda ditt hem eller dig själv eller din arbetsplats eller så från oönskade energier utifrån sådär. Om någon är arg eller sur på dig eller någonting man vill skaka av sig det, så kan man använda svart turmalin för att ta bort de här energierna. Ja, det skulle kunna räcka så här egentligen, men sen jag skulle nog vilja lägga till en citrin också, just därför att den är så otroligt positiv sten. Den har liksom solen inom sig och den väcker de här känslorna av lycka och glädje och liksom jag kan, jag vill, åh vad livet är härligt. Här har du en slipad citrinspets. Citrin finns ju också naturligt. Här har du en naturlig spets. Den här är dock inte det är en upphettad ametist. Det ser jag på färgen. Du ser här, det här är en naturlig citrin och det här är en tillverkad citrin. Man tillverkar dem genom att... Den här har lite vassare energi än vad denna har. Men jag använder båda två. En del säger... Folk verkar så rädda för att använda den här upphettade ametisten. Jag tycker inte alls att de är farliga att använda. Man använder dem bara på olika sätt. Du ser ju också på färgen att de skiljer sig ganska mycket i färgen. Så den här går lite mer neråt navelchakrat medan den här är mer på solarplexus. Så ser den som två varianter av samma sten istället. Citrin är också faktiskt en pengasten, en sten för överflöd ska jag säga. Den använder jag också väldigt ofta i kristallnät för överflöd och för pengar, alltså bättre ekonomi tillsammans med den gröna aventurin. Citrin är också en sten som väcker kreativiteten inom det så att man blir så här sprudlande och kreativ och det bara spritter om en. Man har så mycket idéer, du liksom väcker den här solen inom dig. Så det är en jättebra sten. Ja, och sen har du ju rosenkvarts också om jag nu ska fortsätta. Det var inte meningen att jag skulle det egentligen. Men just det, en rosenkvarts och ha liggande i hemmet. Rosenkvartsen har det är också en kvarts, det hör du ju på namnet. Den påverkar oss också väldigt, väldigt mycket. Och den, just i ett hem, den sprider sån mjuk energi och just i och med att den kommunicerar med våra celler som vi har i kroppen så påverkas vi väldigt mycket av den. Och så just det att den har så vansinnigt mjuk och skön energi. Alltså den läker vilket krossat hjärta som helst. Så det här är också en fantastisk sten. Så jag skulle ju begränsa mig då. Men vi kör med en rosenkvarts också. Ja. Börja med dem. Så alltså, vilka sa jag nu? Jag sa klar kvarts, ametist, grön aventurin, svart turmalin och citrin och möjligtvis rosenkvarts. Men kom ihåg, ska du börja och inte ha några stenar sen innan, börja med dem du känner dig dragen till. Strunt i min lista, men vill du gå efter min lista så gör det. Men ja, gör hur du vill. Det var allt för mig. Hej då!